Ja då, jag och Henrik Schyffert tagit plats i soffan. God morgon. God morgon, god morgon. Välkommen. Tack så hemskt mycket. Kul att ha det här. Du Henrik, att du är en man som väcker känslor, det vet väl både du och jag. Och jag såg i mitt flöde nu på morgonen bara så reagerade folk direkt över att du skulle komma. Åh, oh, vad kul att han kom. Ja, precis. Det. Eller riktigt så var det faktiskt inte, men det fattar du också. Och det är ju så att du väcker känslor. Vad tror du det är hos dig som gör att du väcker så mycket känslor? Jag är väl också en man får slå på, tänker jag. Jag tillhör den där vita medelklassmannen med, som sitter i tv och räcker ut sig och har massa åsikter och sådär. Har en megafon, så det är nog tillåtet att ge sig på mig, tänker jag. Kan det vara så att en del tycker att ja, men han har ju slagit på andra genom åren? Ja, så kan det absolut vara också. Ja. Och så är det ju med skämt att man viftar vilt för att träffa rätt när man håller på och skämtar. Och ibland så träffar man någon. Och då så vill de, tycker de att det blir tråkigt. Mm. Du är aktuell med nya showen Var inte rädda, där du gör upp med diverse rädslor och oro som finns i Sverige idag, men även dina egna rädslor så att säga. Vad är det vi ska vara rädda för? Ja, men eller inte vara rädda för? Ja, men jag tänker så här, man måste ta det här ut perspektiv. Alltså, alla har alltid tjänat på att hålla folket lite rädd. Alltså, under asatron skulle man vara rädd för att bli uppäten av Midgårdsormen, och sen var det kyrkan i flera tusen år som skulle vara rädda för djävulen och Satan. Och det här är för att hålla koll på folk. Att vi inte folk skäl och slår ihjäl varandra. Så vi är ju rädslan bra grejer. Du ska vara rädd för näcken. Det var ett sätt att skydda folk från att gå ner i forsen. Du ska vara rädd för häxor. Det var ett sätt att skydda folk för att tjejer började ta massa plats. Så hittar man på det där. Och man ska vara rädd för liksom, ja, millenniebuggen. Och idag så vill... Jag har gått över från kyrkan till ekonomin. Ekonomin vill hålla oss rädda. Alltså du ska vara rädd för att du är tjock. Du måste gå och träna någonstans. Du ska vara rädd för att du har fel kläder på dig. Måste gå omkring med en mössa som det står back på om du jobbar med media i Stockholm, för annars hamnar du utanför och sådär. Och så alla, så nu är det liksom marknaden som vill hålla oss rädda. Mm. Och sen har det här också gått över då till politiken, har de märkt så att om man kan skrämma upp folk så kan man få dem att rösta på saker och ting. Förr så föreslog man saker, men om man tittar i USA-valet nu, det var ju bara baserat på rädsla. Mm. Trump vill att vi ska vara rädda för mexikanare och för att de ska ta era vapen, och Hillary vill att vi ska vara rädda för Trump liksom. Det var inget, jag minns inte att någon hade något förslag som någon sa, utan de bara sa akta er för honom, akta er för det, akta er för det. Och alla vinner på att vi är lite rädda, förutom vi. Ja, vad händer med oss då? Vi måste gå omkring och baxa runt allt det här och känna oss oroliga hela tiden. Vi vinner ingenting på det här. Och där tänker jag är läskigt då om rädslan i sig blir så stark att man börjar göra dåliga saker. Då tänker jag att rädslan är faktiskt en grej som vi borde vara rädda för på riktigt. Det sa ju Roosevelt det där, we have nothing to fear but fear itself. Ja. Att vi hetsar upp varandra över någonting som inte finns. Och jag tänker att det går, tittar man bakåt så har vi alltid varit rädda för saker. Alltså 80-talet var det atomkrig och Brezhnev och Reagan och Rainbow Warrior. 90-talet kom det hit liksom... Flyktingar från Jugoslavien, vi hade en minusränta på 500%. Och vi har löst allting. Tittar man bakåt så löser vi det. Men är det en uppmaning du skickar med oss då i så fall att det brukar lösa sig så att säga? Eller för vissa hävdar att man tittar på polariseringen nu och det där kan gå illa och flyktingfientlighet och sådär. Så har det alltid varit. Så var det på 1800-talet, kom det hit liksom folk från Dalarna och skulle jobba i Stockholm och slog ihjäl varandra. För att det kanske inte ha några utbölningar här. Det löste sig. Alla känner någon från Dalarna idag. De är ganska trevliga Dalarna. Det är ingen stor grej idag. Idag skrattar man åt det här. Ja. Men alltså allt man slänger på oss, må det vara liksom inlandsis, pest och kolera, dubidoo, vad man slänger på oss, vi löser det. Okay. Och tittar man bakåt så har vi oftast löst, och vi kommer lösa det här också. Ja. Alltså, jag tänker på, du nämnde själv Balkankrisen på 90-talet, och det har du varit öppen tidigare om att då så var inte jag jätteintresserad av att hjälpa och stå på barrikaderna och så vidare. Och idag, 20 år senare, när miljoner flyr från Syrien, så har du verkligen tagit ställning, alltså kanske bland de tydligaste i artistvärlden, artist-Sverige idag. Det har ju fått ganska... Vad har hänt förresten, vill jag börja med att fråga, med dig under den här tiden? Alltså då när du inte var så intresserad på 90-talet. Nej, men det har också... Jag var rädd för att göra fel på den tiden. Jag var jätteängslig och ville säga, jag vill hitta min grej och sådär. Och det där... När man ska hitta sig själv så lägger man ofta mycket tid på... Och jag tänker att det är som att man ska göra en staty. Man hugger bort. Så här. Jag är inte en sån där. Håller man på i ungdomen. Tills man börjar hitta vem man är. Och då kan man bli trygg. Och det hände med mig där, tror jag. Jag var så här, vi ska inte stå på barrikader. Och det är töntigt med Ship to Bosnia och sånt där, tyckte vi. Eller tyckte jag. Men vi var flera. Och sen efter ett tag har jag börjat hitta någon slags trygghet i mig själv, så tänker jag att ja, men det var fel. Det gjorde jag bort med, det var dumt. När började du hitta det då?
Men det var när jag gjorde 90s där, tror jag, runt 2007-2008. Då var jag tvungen att gräva i mig själv. Och då började jag hitta en trygghet i det där. Mm. Så det var 10 år sedan. Mm. Och nu ska jag göra en ny sån här. Då tänker jag, nu ska jag gräva igen i mig själv och tänka så här, vad tycker jag nu då? Mm. Så ska jag göra en rolig föreställning om det. Det lär det säkert bli, men det lär också bli en del allvar, kan jag tänka mig. Men alltså det här med att du då tar tydlig ställning, vilket jag tycker är fantastiskt för främlingar och så. Det splittrar ju Sverige idag, inte bara Sverige utan hela Europa, bara för att ta det inom vårt eget närområde. Men jag tänker på, du har ju fått betala ett pris för det där. Du har blivit hatad och till och med mordhotad för detta. Ja, men det blir man lite då och då. Det är inte bara jag. Alltså Bettner och Soran och alla de här som håller på, Öss och alla de här som vi håller på. Det där ramlar in då och då. Såna där. Men det var någon som skrev i din trappuppgång. Ja, men det var det. Men det har nog folk varit med om också. Jag vill bara inte singla ut mig själv som en sån där... Nej, du är här nu liksom. Ja, men det har blivit. Och det är läskigt. Det är obehagligt när det sker så här. Så kaxig är jag inte. Jag tycker det är jättejobbigt. Och det gör ju också att jag oftast håller käften. Alltså, ja, men folk tycker att jag sitter och har massa åsikter. Det här, jag har mycket fler åsikter än det här, men jag vågar inte säga det, för det är så jobbigt med de här. Men då blir det ju lite allvarligt, kan jag tycka. Jag har sett dig sedan början på 90-talet som en stark person som ger tillbaka och som inte liksom, om sådana som du då tänker efter massa gånger innan och väljer kanske att inte prata. Tänk då de som inte är hälften så starka som du. Nej. Är. Nej, men så är det. Och det här är ju rädslan. Rädslan är jättestark. Det är bland det största delen vi har i hjärnan. Den slår ut allting annat. Om man blir rädd på riktigt, då kan man inte ta till sig fakta eller information eller någonting. Så tror man på riktigt att det här är systemkollaps och Ragnarök kommer att ske nu, om man på riktigt tror det, det spelar ingen roll vad man slänger för fakta på en sån person. Det fäster inte, för man är rädd. Och det är samma med mig. Om jag blir rädd på riktigt, då stänger jag. Mm. Det är läskigt. Sen har ju du fått skit, en annan sorts skit. Du är med i parlamentet och där gjorde du någon tolkning som uppfattades som att du mer eller mindre skulle våldta någon sverigedemokrat och juckade bakifrån där mot någon där som du jobbade med. Och det har till exempel Sanna Lundell har reagerat på detta, tyckte det var too much och så. Mm. Du vill inte att du skulle visa de bilderna för att du har fått... Det är jobbigt att gå ut efter de bilderna för dig. Folk som ser det där, det var ju ett väldigt tydligt larvigt skämt i en väldigt larvig situation. Alltså veckan efter så drog Robert Gustafsson fram kuken i parlamentet. Alltså den nivån är det i parlamentet. Så att jag tänker att det där förstår man att det där var larv och fjant. Mm. Men så var det ju inte då. Det var ju många som reagerade. Nej, det var en som reagerade. Ja, men du sa att du kunde inte knappt gå ut. Nej, men alltså de blir ju sura på att jag ger mig på ett parti. Ja. Det blir de ju sura på. Men det tänker jag, det ska man göra i parlamentet. Det är det men det handlar väl om politiska partier? Ja, lite politik, så tänker jag. Men du, hur långt, när är det premiär? I februari ska jag ut. Och då ska vi upp i Härnösand. Äntligen får spela Härnösand, ser jag fram emot. Det blir roligt. Jag vill bara säga det att jag skämtar om att 40-åringar måste springa maraton. Hur svårt att man är rädd för att göra bort sig där. Jag skämtar om politisk korrekthet, att det är pinsamt. Och det handlar om alla de här rädslorna liksom som man skämtar har. Skämta lite om dig själv också kanske. Väldigt, väldigt mycket. Ja. Du, jag tänkte vi skulle byta ämne lite snabbt. Sådär bara. Det är ju så att jag har en chef numera som jag vet att du har haft som chef / arbetsledare för ganska länge sedan. Och den här personen har en liten hälsning till dig. Ska vi kolla på den? För 25 år sedan träffades vi på Strix Television. Ni var unga genier, Killinggänget som det skulle komma att bli. Och jag var chef, producent för Killinggänget. Och jag fick bland annat lära mig att det handlar inte alltid, som jag då trodde, om att ge publiken vad den ville ha, utan vad den inte visste att den kunde få. Det var någonting som ni lärde mig. Du sa i synnerhet att vi gör inte tv för den breda publiken, vi gör det för våra polare. Och det blev ju faktiskt ganska bra. Jag måste också säga att jag vill tacka för den hyllning som sen uppstod i form av på sista versen en liten film om döden där Per Ragnar spelar en djupt osympatisk person, en producent tror jag, och hans rollfigur heter Kasten. Så tack för det. Ja, man gräver där man står. Ja, precis. Ja, men Kasten var väldigt, väldigt bra där. Ja. Han lät oss göra allt det där. Ja. Så det var ju väldigt, det ska han ha respekt för faktiskt. Ja. Och den här lilla sketchen då har vi inte lyckats få loss. Men jag har sett den en gång i tiden och det var mycket mörker och det var liksom något sjukhus ni kom in på. Det var väldigt dovt allt. Men om vi pratar lite grann om den, när du hade varit på MTV innan och sådär. Men när du då började med manegengrejerna och Killinggänget och sådär. Det måste ha varit en fantastisk kreativitet.
och få göra de där grejerna och sen ja, märka att vi sen bara inte tog fart liksom. Vi hade ingen aning om vad vi höll på med. Vi bara slängde upp allting. Vi ville bara inte göra liksom nöjesmassaken. Alltså vi ville inte göra det här, det går lika bra med selleri. Det var liksom det var det enda vi visste. Igen så här, vad är jag inte? Så vi ville ju bara göra så absurt och konstigt och knasigt vi bara kunde. Mm. Det var liksom det var målet. Men kan det till slut bli lite, för det kändes ju ett tag som du och Killingen hade carte blanche, ni kunde göra i princip vad ni ville och det blev succé och sådär, men blir man trött på det själv efter ett tag? Liksom, så att... Nej, men det där är ju också så här, i manegen som vi gjorde där, det sändes 00:30 på tisdagnätter, vi hade 40 000 tittare, det var ingen succé överhuvudtaget. Det är långt senare där det har sett som att det var succé och vi hade flera program som vi lämnade in som ingen någonsin ville göra. Så, där. Nej. Så var det absolut inte. Nej. Men vi stack ju ut oss, man minns det väl på det sättet kanske. Mm. Ja, jag har haft mycket kul framför det. Du, till slut bara måste jag fråga dig. Om man är rädd idag, vad ska man göra för att bota sin rädsla? Har du något tips? Det är klappa spindeln, tänker jag att det är. Det är alltså, testa om det här fungerar eller inte. Så jag tänker att alltid när folk säger så här, det här är farligt. Titta bakåt. Liksom. När finnarna kom på 60-talet och skulle här och arbeta. Så här. Är det något problem idag? Är det jobbigt? Alla känner någon Joha. Jättetrevlig då. Det löser sig. Låt det ta lite tid. Hetsa inte upp er. Ta det lugnt. Nej. Du sa om man är rädd för ekonomin. Ska man ge sig ut och köpa aktier då? Eller vadå? Nej, men jag bara tänker sådär. Att det är liksom, det är ett gammalt Jesus-citat där. Var inte det. Var inte rädd, snodde. Och det jag tänker, det är så, han är inte dum i huvudet den här Jesus. Han har en poäng i det där faktiskt. Ja, precis. Ja, vi får se hur det blir. Det är premiär om en stund i alla fall. Henrik, tack snälla för att du kom hit. Härnösandsborna har något att se framåt. Ja, oj, Härnösand, nu jävlar. Det är bra, Henrik Schyffert. Tack för att du kom hit. Tack så mycket.